okej, så här är det. Man kan fråga sig vad som är värdet. Att 5% har blivit nazister i Sverige, medan gemene män bara talar om värdet. Fram i geväret, nämen 50% röstar alliansen för en bättre än. Hoppas du var fin, jag lever världen. Och ring fan inte mig om du blir sjukskriven. Skattebetalarna betalar fritidsgården och föreläsningssalen. Ställ frågan om Jimmy får besvara, så blir ni där with Isaacs kvar. Jag smärar som om det inte hänt. Borde skickat Air Force för länge sen. Om nu ändå hans namn bara varit svensk, hade Kelly Bill fått hem honom med ett sms. Pasta så jag korv, 2 ägg 6 minuter, klockan 12 i övrigt. Digga precis som vanligt folk och pryder bara mina väggar med äkta konst. House, bag in box, fredagskväll, kommer hem en veckas jobb. Men nu har jag ju inte något vanligt jobb och köper bara vinflaskor med skruvkorv. Korka upp, hit the road jack. Stabila förhållanden till Prozac. Blanda mig en kaffetårt med cognac och knäppa på tvn lagom till Conan. Och braggen barbaren, ibland är det ner. Berg och dalbana blir bland, tummen upp. Skjut på du bam, känner mig Torsten Flink. Nynna sätt mamma, glider ner för gatan. Hörliga prata, pappa är det här. Jo, det kan det vara. Boxer Robert förklädd till senator. Flyger till månen, eller tillbaka, tillbaka, tillbaka till framtiden. Så före min tid att du blir efterbliven. Så old school att jag avlider. Så offbeat att jag avbryter.